tänkte på texten på evighet. Finns det varje andetag, ja, i varje steg som himlen bär en evighet. Det är fel vind. Tiden den står stilla, tiden. Laddare, vad är det som mobilladdare? Undrar om jag har köpt 100 mobilladdare i mitt liv eller något sånt. Är det här riktigt marmor? Kranvänlig. I don't know, men... Och den här trappen är ju så här... Kunglig rojer. Ba, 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 ba. Man kanske kan gifta sig här. Ibland det svåraste det är faktiskt att ha premiär i sin egen hemstad, typ i Stockholm då, som jag hade förra året. När alla, hej, ja, okej, okay, går det bra med att ta med mig? Och man har liksom huvudet fullt upp med 1000 andra saker inför själva premiären. Man hamnar alltid på toan, tjejtoan. Eller killtoan eller whatever. Hur har satt, vad håller jag hus? Stenbocksalen, jag är jungfru. Varmt välkomna, nu kanske jag. Hej, hej. Nu ser de faktiskt. Okej, nu ska jag fokus. Alltså, med allt tycker jag med åldern så på ett sätt så... Så har du ju fått en erfarenhet. Men du måste ha större tid innan. En större uppvärmningstid, så att säga. Ungefär som en idrottsman. När han var ung så kunde han... gå från 0 till 100 på en gång, och medan när man är lite äldre så måste värma på lite mer, måste stå och starta bilen, sätta på motorn lite längre förberedelsesträcka. But that's all right, I'm doing good. Vad är jag här? Hoppsa, nu ska vi inte visa. Det var en liten tjusig sak. Jo, titta här, I found it. Amazing, tack så mycket. Vi måste gå ner och titta på scenen. Det kan vi göra. Strömmen gick vid ett av åsknedslagen. Grabbar, hur mår ni här ute? Är ni okej? Okay? Kan jag säga en sak? Sångerska. Hej. Hej. Åh, hej Jonas. Vad skönt. Hej Jonas, välkommen tillbaka. Tackar. Hej. Hej. Så här. Kan vi... Hallå? Guys. Killar, lyssna då. Jimmy. Trött alltså. Kom. Snälla, jag vill fråga dig. Kan vi inte gå och kika på scenen så vi har gjort det? Det kan vi absolut göra. Eller hur? Det är massa presenningar överallt, men vi kan absolut titta. Presenter tror du skulle säga. Ja, det skulle det vara. Men bara så att vi vet in- och utgångar så inte blir taffligt. Är det någonting annat ni önskar utav mig? Jag kommer in på scen som vanligt från stage right. Mm. Vi vet, vi kör inte min tanke med häst och vagn. Vi kör inte min tanke 2 med komma ingåendes heller. Utan Jakob Godin förhoppningsvis sjunger bland publiken innan Jens Hulk går på. Mm. Och sen så är det changeover. Mm. Och sen går vi på 18:05. All right. Alla kommer behöva gå på stage right idag, för rampen är för hal. Vi har vurpat på den här 2 stycken nu, om okay. Ni inte hinner bli torrt. Men okay. Alla får gå på trappan stage right i sådana fall. Hur blir det för tjejerna? Är de här också där? Jag kollar det med dem. Bara sådana saker liksom. Men vi kan gå ner och titta. Vilken väg går vi då? Kan vi går här. Visa den vägen? Är det all right? Bra. Kom så går vi titta. Man ska ha vatten här i. Så blåser man så här. Man ska ha vatten i då. Och då så sluter den stämbanden. För stämbanden är 2 muskler. Som vibrerar eller som sluts så här när man sjunger och när man pratar. Och när ni hör att jag är så här lite hes och läckig så är det också för att de är lite trötta, lite slappa. Men när jag tar i med bröströsten som det heter så sätts de ihop och då blir det en klar och fin ton. Därför oftast funkar det bättre för mig att sjunga än att snacka live liksom, i radion. Och oftast när man har varit med i radion så är det ju för att man ska typ tala om att man är ute på turné eller släppt en platta eller någonting. Och då är jag ganska hes för då har man haft produktionsrep i 2 veckor innan eller musikrep. Och sen ska jag hålla på. Det är crazy, därför man så här... Den här rackan, lilla 20-året, den gör att det faktiskt är mycket lättare. Mm, man blir lite finare i skarven. Jag har några skarvar. Och då åker liksom slemmet bort lite grann när man kör med den här
defileringsröret, eller vad heter det? Och det tycker jag är viktigt att säga. Du behöver inte kunna allt för att vara sångerska. Du behöver inte vara perfekt för att vara människa. Du behöver inte det. Utan det går att hitta din stil och liksom hitta spetskompetensen i det. För att ibland när jag kommer från sånglärare eller pedagog, då har jag känt så här, alltså, kan jag sjunga hallå, bä, bä. Alltså liksom, tyckte verkligen att det här funkar inte. Jag kan inte sjunga. Märkligt det där. Så får man tag i en mick och sen så kommer liksom både självförtroendet och klangen och att man hör rätt. Det är ungefär som med smink, tänkte jag säga, att du måste ha rätt ljus för att göra en bra make. Om du står i ett för mörkt badrum och kommer ut, då ser det ut som en påskkärring. Det är jobbigt att vara ute på turnén när det här är ens verktyg och man ibland ganska ofta har känt sig inte liksom, ja, när man har känt sig ungefär som en fotbollsspelare som måste, ja, antingen både bandage och injicera bedövningsmedel för att kunna genomföra matchen. Så har det varit mycket. Men just nu så, ja, alltså, när är man 100%, är man ju inte. Jag är så ovig som bara den. Men jag går på vilja och kraft och Holy Ghost och ja, man behöver inte alltid liksom hålla igång för att det ska vara intressant. Man kan också stå och låta publiken komma till ens känsla. Man är ju så liksom lite så här i benen, känner jag mest. Mina vader, jag skulle behöva låna. Ja, men det är ju sån här fotbollsmassage. Träckbyxor, har jag sett dem? Nej, du pratade om dem. Ja, de är grymma liksom. Du bara snor dem. Ja, det fanns några som kostar 20 papp och några som kostar 10. Ja, jag vet, de är jättedyra. Wow! Vilka har man dels fått då? Vi skramlade ihop till dem för 20. Men min son hade ju då, har ju affärsinne också, så att han blev jätteglad för dem för 20, så han behöll 10 och köpte dem billigare. Fast de är visst typ lika bra. Det var bara det att de för 20 hade någon slags till funktion då som inte han behöver, säger de. Nu mickas jag på, eller nu är... Nu får du dina hörlurar. Mm. Det här är då liksom, man behöver ett sånt här pack, eller vad ska man kalla det? Beltpack. Och det sitter ju då antingen i ryggen och snåra, som man ser att de håller på och drar. Eller hängande så här lite schysst på, som ett bälte. Jag har valt på ett bälte för att jag ska kunna justera lite grann själv. Mm. Vad vill du, Capellis? Jag hade en fråga om avtackningen. Ska vi göra så att vi står på våra platser efter och sen... Går ner, går av, sen gör två extra nummer, sen går ner. Jag vet inte, var det över någonstans, vilken avtackning, ja, vilken utav, vad heter låten? Stormvind. Efter Stormvind. Men däremot, absolut efter Oh Happy Day eller Stormvind, men jag tycker det är snyggare på Stormvind. Ja, men kanske det, i sådana fall. För det har alltid känts lite som en bromskloss om vi ska gå ner i efter Oh Happy Day. Är det så? Ja. Jag tycker det. Mm. Ska vi känna på det idag då? Ska vi öppna några fönster? Jeanette, would you mind? Ja. Det första min sånglärare sa var knäpp upp gylfen. Jag bara, ursäkta. Mm. Nej, men du måste komma ner med luften. Då var det ju så modernt att ha liksom tajt. Ja. Knäppt upp och så ner. Och så lärde jag mig på miniteatern det här med att det sitter kvar den. Och sen, om man tränar lite grann kanske man... Jag sätter dubbla. Är det någon som behöver stryka järnet? Jag har den med mig. På mig, va? Det här känns väldigt hånigt också. Ska behöva gå rabbit. Nämen. Jag pratar så mycket engelska med min dotter och med alla underbara nyanlända som jag har haft hemma. Pratar vi ju engelska då. De från Iran kan inte så jätte
Bra, men de från Uganda var lite lättare. Men så är det därför man pratar engelska ibland så här. Så det är inte för att man ska vara så internationell, men... Why not? Det var någon som sa att änglarna pratar på engelska. Inte för att jag är en ängel, men för att när jag får saker och ting så är det oftast på engelska. Jag får det liksom från upstairs, så att säga. Berätta. Jag skulle vilja säga om det här liksom med att varför jag valde Tell me this night is over, inte bara gråtmilt, utan det vet man bara, jag satte ner foten, nu får det vara nog med det jag gör. Och också egentligen, nu får det vara nog att leva själv. Ja, ja. Nu, jag måste få träffa någon. Ja. Jag kan inte ha det så här, jag, många med mig kända tjejer har det så. Det är svårt. Det är inte okej, okay, det. Nej, exakt. Och liksom därför, jag delade det liksom, och plus att det har varit mer än words tufft för mig liksom under många år också. Yeah. Det är inte bara som singel utan att stå där långt fram i fronten liksom. Nu är det kameramannens mobil som ringer. Nej, det är faktiskt frisörskans. Men jag släpper inte en lock här för... Har du sett? Just det, vi skulle ju... Jag fick hon sitta där. Ja, snart. Ska vi svara på den då kanske? Nej. Slipper det ringa? Ja, nej, men vad ska vi säga? Ska stänga salt och water spray. Fångad av en! Rackatackata, puff! Blessings till er allihopa. Kraft. Vi lämnar det allt privata bakom oss. Vi lämnar det här. Yes. Yes. Faktiskt. Och så bara så här. Skål. Mosar vi. Lyssnar in. Och har kul. Mm. Och om det är lite tufft i örat. Ljudmässigt. Dra ut örat lite. Eller dra ut proppen lite. Så att vi så här. De två första låterna lite grann fokuserar framåt och med varandra. Om det går. Och sen kanske vi... Fast sen kommer hitmedlet att bli ännu svårare. Men det är dumt om vi säger, inte riktigt, är det här bra? Nej, förstår ni vad jag menar? Mm. Jag säger inte att ni har gjort det, men bara även till mig själv. Mm. Vi landar först med oss själva och... Går det att genomlida så genomlid. Och sen så innan medlet, ta det med dig själv. Då är det ogenomlidigt så är det. Då får man ju ta det. Mm. Mm. Jag har inte varit hit. Nej, men så är det bra. Vad vackra när jag hoppar, det bara lyser. Det kommer att äga. Tack kära och gud att få vara med här. Kul att du är med. Mm. Tack Elsa. Uppmuntran och kraft till alla i publiken. Yes. Alla i crewet, tekniken, bandet. Yes. Just tro och kraft så att vi ser längre förbi oss själva. Tack för den här dagen. Tack att ni är med. I Jesu namn jag ber. Amen. Faktiskt äkta karats guld i de här trådarna här bak i det tyget. Let's go. Den behöver du inte, va? Det är för tidigt. Vänta med vinden. Ja, vänta med vinden. Lite äpple. Ja. Tack. Snälla, låt oss vara. Ja, tack. Carola. Låt oss vara lite. Tack. Ja, då kör vi våran grej då. Okay. Jag kommer inte på texten på evighet. Finns det varje ett tag i varje steg som är... Himlen bär en evig. Det är fel vind. Oh, tiden den står stilla, tiden. Det var det som var grejen, mamma. Man har så förberett med liksom
Justin Timberlake, Can't Stop the Feeling, och sen så Robin Brobergs, Dan Willis, Verola, Heggis. Och sen så liksom så kommer de upp lokalt och ska jag säga. Prata lite, det är alltid så här lite roligt när man... Fast det är ändå gulligt när man hamnar så lite lokalt, att de är lite glada och stolta, och så får de... Nu har de dragit igång. Att killarna är igång. Upp med killarna! Kiss, upp med kiss! Carola! Upp med kiss! Upp med kiss och trummor! Upp med dem! Jag ska ställa upp. Kom igen då, grabbar! De måste vara på plats så det körs på en gång när det är klart, annars blir det nedtur. Det är såna här små marginaler. Bra, in med grabbar! Drömbröllop, suta. Och jag vet inte, jag har inte ens börjat tänka på det, för det är ingen som har friat till mig än. Eller det är några som har friat, men jag har tackat nej.